Yema la penga. Thomas, sluta. Annars jag ska ringa din mamma. Pengarna. Ta bort, Bessa. Ta bort. Varför du gör så? Jag fick en mobilräkning igår. Nästan 900 spänn. Du måste byta abonnemang. Aha. Vill du ha kaffe? Din mamma sticker den. Nej, det är jag. Du, jättefin. Tycker du? Mycket bra. Ja.